För att delta i det politiska arbetet med allt det motstånd de skulle möta när de gjorde anspråk på makt och inflytande så krävdes det kunskap, medborgarkunskap. Men det behövdes också att de utvecklade en stark tro på sig själva. Man ville att varje enskild individs särart skulle utvecklas så att man gick härifrån med en stabilare kärna. Man ville också väcka ett engagemang hos varje deltagare. Man ville stimulera den enskildes bildningsprocess, den själsliga bildningsprocessen, men också förmågan till självständigt väljande. Man ville väcka, men inte styra. Idéerna genomfördes utifrån Pestalozzis tankar om samverkan mellan handen, hjärnan och hjärtats arbete. Men också mellan hemmets värld och samhället. Helheten på skolan, det inre livet och gemenskapen skapade den så kallade fågelstandan som så många deltagare vittnar om med värme och glädje. Jag ska nu presentera lite innehållet och mångfalden i den verksamhet som fanns på skolan. Vi har kallat det fågelstapedagogik. De själva beskrev det inte som någon särskild pedagogik. Men det är den här mångfalden som gör den här skolan intressant. Vi har delat in det i fyra områden. Humanism, demokrati, gemenskap och bildning. Och jag plockar några delar ur den här mångfalden och fördjupar det en del då. Humanism. När de startade med urkursen 1922, då rekryterade man kvinnor ifrån Frisinnande kvinnors riksförbund, alltså liberala kvinnor. Men man var inte riktigt nöjd med det här, därför man ville ha kvinnor ifrån olika samhällsklasser så att man fick en bredd av kvinnor från alla möjliga områden, från olika yrken och ifrån olika partier som hade olika partitillhörigheter. Man var partipolitiskt obunden och religiöst obunden. Så olikheterna i gruppen ses som en viktig tillgång. Det här var en skola för alla och allas erfarenhet var lika viktig och efterfrågad. Demokrati. När man kom till Fågelsta så la man bort alla titlar. Man skulle säga du till varandra och yrkesrollen var inte viktig. Du-reformen i Sverige kom ju först i slutet på 60-talet och början på 70-talet. Så det är väldigt unikt med att man redan nu lägger bort titlarna. Och med tanke på den miljö man befann sig i, att gå till Elisabeth Tam på kafferep och tänka att man skulle tilltala henne med du, satt nog väldigt långt inne. Men det här skulle bidra till att man kom närmare varandra. Deltagarna blandades också i logementen. Det var noga hur man bodde. Man skulle även där möta kvinnor med andra erfarenheter och ett annat yrke eller en annan ålder. Även när man satt och åt så bytte de servettkuverten för att man skulle möta någon annan och föra ett trevligt samtal eller en diskussion även vid matbordet.